Är någon som känner igen konstnären som den här tröjan är baserad på? Ja, men jag vill inte hålla på med det. En av sina favoriter, tror jag. Hilma av Kent. Det ett verk av henne också. Ja. Så. Just det, jag kunde dissa. Jag måste berätta till BH, för jag är jävligt glidig BH. Ja, så innan jag visar tröjan så måste jag liksom se till att inte rattarna är på flykt. Så. Alltså jag en annan älsklingströja, vem är det här då? Yoko Ono. Ja, där får man lite hjälp. Hur är du? Du hatar krig. Eller tycker du att vad tycker du är bäst, fred eller krig? Fred. Mm. Bra. Svår fråga, men jag var tvungen att ta snabbt. Ja, jag har ju nämligen present till dig sen, så du kommer få sen. Eller får han den nu? När får han presenten? Det går bra nu! Ta den nu! Jag ska iväg på hund, jag ska iväg till frisören med hunden sen. Ta den nu! Här hade jag, den här tog jag med mest bara för att jag kom på när jag hade plockat ner den här och den där, att alla mina grejer var guld. Och det här, i och med att det var fredagkväll igår. Okej. Okay. Det här är en mössa som jag har gjort, tillverkat. Mm. När jag var på kalas där man skulle tillverka sin partyhör. Okej. Okay. Ja, ska vi se om du är kapten fin i den, Kristoffer? Ja, det tror jag. Det passar din hårfärg. Det tror jag verkligen, den är redan lite guldig. Och nu har jag ju gått på konstfack, så du vet lyssnar jag igen. Ja, men verkligen, jag har ju en examen i det här. Men är du, vad är du, titulerar du, vad är du, sisselör, eller vad är det för någonting? Du, vad är du, silversmed? Ja, då sitter du och handlar fram lite mönster. Här kan bli en silversmed. Sen har jag den här, den hade varit kul om vi hade hunnit jobba lite med igår. Det är en tarotkortlek. Nej, den är så himla stark sexuell i sin förpackning. Ja, det är Linda Spåman i Göteborg som har gjort en tarotkortlek. Jag vet inte exakt hur man gör sånt. Det är ganska, det är riktigt. De här, om de kablas ut så kommer det reagera starkt. Nu gör vi fel, den här gör vi fel, för jag tror att det är som en tarotkortlek att man inte får låta någon annan röra. Ja, fast det spelar ju ingen roll i verkligheten ju. Ja. Vad är verkligheten? Alltså det är ju en vanföreställning som innehåller den regeln väl. Att det spelar roll om man tar korten, men i verkligheten så gör det inte det heller. Ja, nu. Du är inte utbildad tarotkort. Nej, jag har inte ens börjat jobba med mina tarotkort. Mm. Så som narren är också sexig. De är väldigt liksom... Narren är sexig. Översteprästen. Det har aldrig någonsin sagts förut i hela världens historia. Det var en otänkbar tanke. Ja, det var omöjligt fram till nu. Okej, nu exploderar det värsta. Åh nej, nu kommer de jävla narrarna och ligger runt här på slottet. Ja. Tack för lånet. Jag är så rädd att den ska gå sönder så jag måste be dig på det. Så, tackar. Men jag kan laga den då för Östersundsmed. Här, apropå att flytta in i ett rum, förstår ni. Tog jag med den här boken som jag var med och gjorde för... Ska vi se hur många år sedan det här är. Det här är liksom 90-tal för fasen. Det gjordes av UNESCOs sida. För barns rättigheter. Och... Men vart står år? 99 gjordes det. Heter utrymme. Nu vet jag inte var kamerorna är. Men det fina är. De har varit hemma hos barn över hela världen. Mm. Och så har man fotat deras rum. Här är liksom Minoru i Japan. Mm. Och så har fotat rummet, ritat av det så här. Mm. Och berättat om alla hans saker i rummet och vad de är. Mm. Och det ger en ganska bra bild av ett liv. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja. Så här, där har han sina motorcykeltidningar för han sparar till motorcykel. Det går snabbare att ta sig fram med motorcykel än med bil i Tokyo. Och så ser man hans lilla liv. Och sen ser vi hemma hos William Baburhandra i London. Jävligt snygg. Och han har bilder på hiphopartister och bilder på lite andra hiphopartister. Madrass som Willie brukar sova på, han använder inte sängen så ofta. Sen har vi Gabriel i USA med hans ungar. Han är då 18 år och har barn och bor med sin tjej. Jag tror att den som är den, men nu ska den här tvådden utan bild spelas inom en minut. Oj, helvete. Okej, garderoben är avklarad.